över den här resan. Time goes by and yet I wonder, are you and me still the same? Are you still loving the game? I know I don't. You cast your spell and I went under. Välkommen till en ny jävla vlogg. Den här vloggen ska vi alltså åka från Sverige till New York. Och det är första gången John åker till USA. Vilket ska bli sjukt jävla roligt. Är du taggad? Hjälp. Hey yo, I'm from Brooklyn. I live in New York. Hanna, ibland märker man verkligen att han är 25. Manhattan. Okej, ja. John Evanson. Hjälp. Okej, Hanna. John Evanson. Åh herregud, gud, ni hör ju, han har fått hybrid. Ja, vet ni vad, vi ses på planet. Vi har haft många frågor om vad jag tycker om John i senaste F-boy-avsnittet. Jag vet inte. Ja, John, vad känner du? Ja, vad känner jag? Det var ändå kul. Det var kul. Lite tråkigt att du behöver se det. Nej. Alltså det är så många som har skrivit till mig bara, men gud, hur känns det nu att se John grovhångla i tv? Och jag är så här, gud, ärligt talat tycker jag bara så här, det är typ underhållande, ärligt talat. Jag kan nästan bli lite så här, jaha, nej men älskling. En sån där session borde du och jag också göra. Jag tyckte den var väldigt sexig, den ni hade tillsammans. Inte här dock. Inte här. Nej. Men vet ni vad, vi kan prata mer om det här snart. Vi ska börja äta upp vår frukost här nu. Och sen sätter vi oss på planet mot New York helt enkelt. Grovhångla, det var en liten puss. En liten puss. Ja, det kan vi ha lite åsikter om. Men snälla, Hanna har också kommit hit. Och Hanna, jag kan fråga dig, du var ju också på plats. Var det där bara en liten puss? Nej, men det skulle jag nog inte kalla det. Jag skulle nog kalla det ändå lite lite fransk puss. En fransk? Det var grova hångel nära till sex. Ja, jag ska kanske testa den franska varianten. Men det var jättebra gjort, tycker jag. Det var väldigt sexigt. Det var jättebra gjort, tycker jag. Nej, men du var väldigt sexig i den scenen. Det var som att det var en film. Skitsamma, nu ska vi äta upp här och sen sätter vi oss alltså på planet mot New York. Ja, nu har de ropat båda våra namn och att vår plan håller på att gå. Varför blir det alltid så här? Och jag direkt sa jag bara, John, du är den snabbaste i gruppen, du går först. Det är som ni vet när man är ute i krig och man bara, du är den starka, du får ta det här. Nej, men alltså herregud, ja, John kutar där framme. Ja, självklart är gaten också längst bort. Den här vloggen, skulle ni i alla fall hänga med oss till New York. Vi får se om vi kommer dit nu, det verkar ju kanske inte bli så. Och vi som var i så god tid, men vi satt och chillade på frukosten. Man bara, snälla, säg inte nu att vi inte kommer med. Alltså det hade varit katastrof. Bara, hopp, då åker vi hem igen då, älskling. Nu ska jag springa också. Så vi ses. Om vi ses igen. Vi hann, men som vanligt tyvärr så blir alltid John stoppad i de här jävla kontrollerna. Att det ska vara random. Men ja, gud, jag har stångat och bråkat på grund av det här. Nu sitter jag här för att lugna ner mig. Men nu är han här inne bara för att de ville checka hans väska igen. Försöker typ släppa det för att inte bli arg. Men efter det får vi alltså gå på planet. Och då sätter vi oss alltså och åker mot New York. Så snart är vi där. Random check, va? Ja, Falt om, älskling. Alltid random. Hanna? Vad sa du? Det är alltid random, det är alltid jag. Ja, fuck om, älskling. Förstår du? Hanna, du är här också. Okej, hörni, vart ska vi? Hem till mig? Ja, New York. till Brooklyn, hörni. Nej, Harlem. Harlem. Okej. Har du det bra nu, va? Skål. John första gången business. Du, jag tar din oskuld i något i alla fall. Det är alltid nice. Älskling, jag fick en till glass.
har vi i alla fall kommit fram till hotellet. Vi bor i Tribeca. Grejen är, vi tänkte faktiskt gå ut och käka redan ikväll. Även fast vi alla tror jag kommer vara sjukt jävla jetlaggade, så är ju John skittaggad på att se New York. Benin blir inte jetlag. Nej, Benin blir tydligen inte det. Men den här Benin blir det, vill jag bara säga. Men innan det så ska vi göra i ordning oss. Men vi ska också bara springa över till ett ställe här bredvid och typ köpa lite snacks, lite godis, lite chips. Vill du vara med mig i New York eller vill du mest vara själv? Alltså han har suttit hela flygresan och bara antingen sovit eller bara liksom suttit med sig själv. Jag bara, är vi på samma resa eller vart är du på väg? Jag fattar liksom inte. Du vill liksom inte umgås med mig på den här resan, känner jag. Nej, okej, men vet du vad? Då kan du åka och göra något annat ikväll, så kan jag vara med Hanna. Okej. Vad med dig, älskling? Fan. Alltså så fort jag kommer ner i den här lobbyn så blir jag hög. Alltså det är någon som har rökt så mycket gräs så att hela jag och min bebis blir höga här. Herregud. Alltså jag kan ändå se oss bo i New York om ett tag. Alltså, det känns hemma, va? Eller hur? Om du nu vill vara med mig då återigen. Vår naturliga habitat. Ja, nu har han börjat. Nu känner han sig som hemma. Ja, vi går in här och bara köper lite snacks då. Det här är frukt. Här blir toppen. Frukt, mackor, chips. Toppen. Här går vi in. Girlfriend, you got me smiling what a reach day. Passar oss att bo här. Det passar oss att bo här, ja. Det är den. Och även vår bebis, älskling. Ja, det är den. Håkon, vad var det nu? Säg till dem. Vad händer där? Och hjälp. Nu, han har fått så mycket hybris av den här resan nu. Så att jag börjar faktiskt bli rädd. Ska du ha tacos alltså? Ja, vi ska äta middag om 2 timmar typ, bara så att du vet. Ja, en liten taco får det bli alltså. Jag ska i alla fall ta en matcha också. Det är jag jävligt sugen på. Men sen som sagt ska vi äta middag. Men nu är det bara snabb mat in, göra oss ordning och sen sticker vi ut och ser New York. You got me going wilder than wild. Girlfriend, there's a Stim på Dunkin' Donuts nu också. Åh herregud, vi kommer ju aldrig komma in i ordning. got me winning my life to mine. I know there's nothing that I can't do with you, with you. Girlfriend, you make my edges seem smooth. The world is happier and less busy around us too. Girlfriend, just one look at you and I'm out of control. Well, I'm the love. Beautiful, beautiful. Alltså, god morgon. Jag vet att jag och John var kaxiga igår och vi kom till New York, trodde att vi började liksom ha hybris och grejer. Men det slutade med att vi somnade typ klockan 8 på kvällen och vaknade 03. Du med, John. Han är fortfarande inne i den här läskiga rollen. Alltså, jag vill bara säga i alla fall. Vi somnade typ 8, vart vaknade sen 03 och nu är klockan typ lite över 7 och solen har äntligen gått upp här i New York. Och ingen är lyckligare än jag, kan jag säga. Men vi måste börja diskutera en grej. John har kommit in i en jätteläskig roll. Jag vet inte vad han håller på med, men sen vi kom till New York har han börjat prata engelska enbart. Han har börjat liksom nästan tycka att jag och Hanna är töntar och inte vill hänga med oss, utan han vill bara hänga själv. Han går typ 1 meter bakom oss. Han pratar inte med oss. Han spelar typ cool inför de andra i New York och typ låtsas som att så här, jag känner inte er. Vad gjorde du precis i badrummet? Jo, det gjorde du. Du fes. Men vad gör du? Aha. Ja, vad är det med dig sen du kom till New York? Hey, don't talk to me. Ja, du... Nej! Gud, jag tycker att det här börjar bli så obehagligt. Talk to my sister Hanna. Hey, Hanna! Hjälp. Jag kan bara i alla fall säga så här. Vi har varit vakna sedan 03. Knullat. Har vi knullat 2 gånger? Ja. Ja, vi har knullat typ 2 gånger. Och nu Hanna har rummet bredvid oss här. Så hon hör oss också. Så nu sitter John och ropar på Hanna. Bara, Johanna! Alltså han börjar bli jätteobehaglig. Men innan vi drar igång den här dagen så tänkte vi i alla fall gå ner och köpa ännu en matcha. Gå tillbaka till samma matchaställe. Köpa en matcha. Och bara känna att vi startar den här morgonen innan vi gör oss i ordning och beger oss ut. Och planen idag är antingen en promenad till Brooklyn och gå över Brooklyn Bridge
och kolla in Williamsburg och vara lite där. Eller gå till West Village, för det är mitt absolut favoritområde i New York. Älskar det området, och typ gå till buvett och käka frukost. Egentligen känner jag mer för Brooklyn, men jag vet dock att Brooklyn är mysigare på helgerna, för då finns det så här matmarknader och sånt. Och idag är det bara fredag, så det är det jag måste kolla lite med gänget här, vad de tycker. Ja, med Hanna då givetvis, för han svarar ju inte mig. Men du ska vara med oss idag i alla fall, eller? I will think about it. Nej, men det är ju toppen där. Det är ju super. Vi har en så rolig resa i New York, vi två. Alltså, han har blivit jätteobehaglig. Jag vet inte längre vad jag ska göra med den här mannen. Du, att jag har valt att skaffa barn med dig och du visar de här tendenserna när du kommer till New York, det gör mig absolut livrädd. Det ska jag vara ärlig och säga till dig. Viker du ut det nu också på YouTube? Hjälp. Nej, men ni ser ju. Nej, men han har blivit helt förändrad. Älskling. Hjälp. Hanna, kom! Kan du ropa på Hanna? Det är tydligen jättetunna. Men hjälp! Come over, Hanna! Det är tydligen jättetunna väggar så att hon hör ju oss. Men vet ni vad? Nu ska jag sätta på mig toppen och sen går vi ner och handlar kaffe. Och sen startar vi den här jävla dagen. Nu ska vi vara i New York, hörni. Hey Hanna, what's up? Hanna är tillbaka i sin vanliga habitat. Hey Hanna, what's up? Hanna, han pratar inte med oss. Han tycker fortfarande att du och jag är töntar och han är cool. Hanna, vad ska vi göra med honom? Hanna! Du har inga ord heller, va? Nej, inte jag heller. Jag är stum. Hanna! Vad är det här? Jag vill inte längre vara med honom, Hanna. Jag vill vara med dig. John Evans. Och hjälp, alltså han är så fucking obehaglig. Du. Remember the name. Åh nej, åh fy fan, det remember inte, känner jag. Åh fy fan. Hanna, har du hört oss ha sex? Ja! Nej, det har du ju inte alls. Nej, vad fan är det? Nej, men har du hört oss? För vi var Jag hörde jättetysta. någonting, men sen så tänkte jag att jag alla... Nej, men du kan inte ha hört oss. Vi var så jävla tysta. Ja, okej. Vi var så... Alltså vi var Men så då har jag tysta. hört något annat från er. Men va? Jag tror inte att du var vaken när vi hade sex. Det var vid 03.20 och sen hade vi sex. Ja, det kanske var då jag vaknade. Det var typ vid 05 igen när vi hade sex. Åh nej. Ja, nu går vi ner och dricker kaffe. Alltså jag är så ledsen nu! Alltså jag kan säga så här. Många tänker säkert, du vet, fan vilket jobbigt ljud och mycket trafik. Jag tänker snarare inspiration, motivation, jag mår, alltså det här i New York. Men något som jag inte mår bra av, det är att Matcha Mamma öppnar, eller inte Matcha Mamma, jag är inte klok. Men det är att Matcha ställde upp om en timme. Ska vi till Dunkin' Donut och ta en kaffe? Jävlar vi går. Den här delen är faktiskt i samarbete med Björn Borg. Och ingen är gladare än John, tänkte jag säga. För John är ju en sportfreak alltså. Han går och tränar från 5 varje morgon. Och jag kan säga så här, jag är så glad att jag även har kunnat hitta dig i det här samarbetet. Hur nice? Ja, det är dunder faktiskt. Eller hur? Ja. Men innan vi ska prata om dig, det är väldigt mycket du nu älskling. Men nu känner jag att det är dem det ska handla om. Exakt. För med min kod just nu, Klara20, får ni alltså just nu 20% rabatt på allt ordinarie prissortiment på hemsidan, men även i deras konceptbutiker. Och den här rabattkoden ger även gratis frakt worldwide, så det är jävligt bra ska jag säga. Och de har en ny Studio Collection, och den här Studio Collection, jag absolut älskar den. Alltså återigen, det är vår, det ska in färg, och jag vill börja prata om det här blåa sättet som jag nu har valt. Det här är ju inte liksom egentligen såna gravidlegging, utan det här är ett par ribbade leggings som är high-waisted, vilket jag tycker är jäkligt nice. Det enda jag tänkte på nu för att även få plats med magen var att jag gick upp en storlek. Jag är vanligtvis small i tights, men jag har valt storlek medium så att även bebisen får plats. Och jag tycker att det funkar utmärkt. Så de sitter skönt, de sitter på plats, vilket jag tycker är väldigt, väldigt viktigt när man väljer träningskläder. För det är så störande att träna och känna att kläderna inte sitter på plats. Jag hatar absolut det. Och de är även squat-proof kan jag säga. När jag har gjort mina squats här i sovrummet så är det inte så att trosorna syns, och det tycker jag också är väldigt viktigt. Men om vi släpper tightsen lite så vill jag också prata om den här tröjan. Jag tyckte faktiskt att det var väldigt fint att matcha de här knallblå tightsen med den här ljusblå tröjan. Och jag tycker att det är skitnice helt enkelt. Jag valde storlek large i den här, och jag gillar att ha den lite oversized. Jag skulle säga att den är helt normal i storlek, så det är lite hur ni vill ha den. Men jag tycker om att ha den lite loose, så jag valde large i den och medium i tightsen. Men
Men nu ska jag berätta för er vad jag valt till Johnny Boy. Det jag först vill säga är ju att återigen, John är ju verkligen en träningsperson. Så för mig var det viktigast att tänka på, för det sa du, kläderna måste andas. För att du sa det här, du bara, jag hatar kläder som inte andas när jag tränar. Det blir svettfläckar, de sitter oskönt, det blir bara varmt och det känns trångt och det är bara obekvämt helt enkelt. Så när ni väl kommer närmare sen så kommer ni se att det här materialet är verkligen ett material som andas när de tränar. Och jag tycker att den här tröjan är så snygg. Både det att den är väldigt enkel här, men om du vänder om älskling så har även det en logga här. Vilket jag tyckte blev så snyggt på den här t-shirten. Men alltså jag är så nöjd. Alltså han är så snygg i det här sättet. Men okej, vänder tillbaka älskling. Så ska jag visa shortsen. Jag tyckte att det var jävligt snyggt just med den här kanten med den tydliga loggan. Men också att det gjorde att det blev lite sportigt. Och det är stretch. Och det är stretch, det tyckte du var viktigt. Du har ju storlek large i shortsen och storlek large i tröjan. Och du är annars alltid en large nästan, eller hur? De är också väldigt enkla. Och sen här nere så ser man loggan också. Så jag tyckte att de här passade så snyggt tillsammans. Och nej men alltså jag tycker att du är så snygg i det här älskling. Detsamma. Alltså jag säger bara, Har du lärt dig? nej men bär upp mig då! Har du lärt dig? Ja, nej, nu kör vi. Men Johnny Boy, tycker du att jag har fixat den här looken bra till? Ja, faktiskt. Jag tycker att kläderna är sköna, bekväma, de andas. Shortsen är inte tajta. Nej. Och det är jobbigt när man springer att känna dem fastnar liksom. Tröjan tycker jag är skön, andas, inte för tajt heller. Nej. Så, nej. Snygg? Den är snygg. Den är vit. Vit är alltid snygg. Vitt är alltid fräscht. Och det är ingen stor logga. Nej. Och det är skönt. Jag säger det. Alltså jag säger bara så här. Om jag lyckas återigen så lyckas ni. Det här är ett bra vinnande sätt. Strumporna var också bekväma. Det är klassiska vita strumpor. Det är alltid fräscht. Men gud, de andas verkligen, hörru. Det är toppen det här älskling. Wow! Du, jag tycker att de var verkligen träningssäkra. Ja, faktiskt. Det var nice. Det ser toppen ut. Ja. Du, jag gör så här igen. Bra jobbat. Ja men snälla, jag har typ gjort 20 stycken nu. Nu får du fan. Ja men nej! Du får 4. Nej! 5. Vänta, jag vill bara säga så här. 7, det här är exakt ett likadant. 8, men snälla Jan, 9, jag kommer inte göra en till om inte 10, jag får prata. Okay, Jag kan säga så här. 12. Jag kan säga att du ska göra 100 om du är på med mig. 14. Jag kan säga så här, det här är exakt likadant sätt som det blåa. Bara att det nu är i grön. Så det är alltså ribbade tights, storlek medium. Andas. Och den här tröjan. Ingen om näsan. Storlek large. Ingen om mun. Jag kan inte prata mer nu. Ni får komma närmare och se kläderna istället. Okej, mitt gröna set. Precis som jag sa så är det exakt samma som det blåa. Alltså jag älskar de här knalliga färgerna. Jag älskar att de är high-waisted, de är ribbade och de är så sköna, bekväma och snygga att ha på sig. Vi går vidare till tröjan. Också samma modell på tröjan. Jag har även den i storlek large. Och Johns byxor tycker jag är så snygga. De är raka i modellen och jag tycker bara att de här är skitsnygga både till vardags och till träningen. Och en enkel gympapåse funkar väl alltid. Både enkel och lätt att packa i och väldigt bekväm att bära med sig. Självklart var jag även tvungen att välja en tredje färg och jag valde då en ljusgrön. Här ser ni ett par mjukisshorts med den här mjuka härliga tröjan till. Shortsen valde jag storlek medium, älskar kanten på shortsen som gör det där lilla extra. Och tröjan valde jag även den i storlek large. Ett svart set är väl alltid ett svart set. Ett par ribbade svarta tights tror jag ingen kan ha för mycket av. Även de i storlek medium och den här tröjan tycker jag är så bekväm och skön att ha på sig. Älskar att man kan zippa upp den, zippa ner den och jag gillar även detaljen att man kan stoppa in tummen och så att den verkligen sitter där på plats. Om man till exempel är ute på promenad. Allting är länkat i beskrivningen precis som vanligt och glöm nu inte koden KLARA20 och koden gäller nu i en vecka. Så nu är vi i ordning gjorda. Det börjar blåsa lite så vi bestämde på en gång. Men gud vad det blåser här ute. Men gud, hjälp! Åh herregud. Från en väldigt solig morgon till det här. Men vi bestämde i alla fall att nu åker vi till Buvette, till West Village och äter lite frukost. Alltså vi alla är så jävla hungriga. Åh nej, han är tillbaka. Åh nej, alltså gud. Jag kan säga till er. Jag vet inte vem den här människan är längre. Jag blir mer rädd för varje sekund som går. Åh herregud. Ja, nu är taxin här. Nu hoppar vi in. Nu åker vi.
Hej. Hej. Yes. Nu har vi bytt kläder, eller jag har bytt kläder, för jag lurades lite av att det var sol, det var varmare i morse och sen bara började det blåsa helt plötsligt. Så jag kände så här: nej, nu måste jag ta på mig något varmt, och det gjorde jag. Herregud, nu är jag så inpackad så det är så skönt. Men det är ändå lite mer vår här i New York. Det är typ så här 10 grader, men det blåser ganska kallt idag. Så det, men snälla. Ja, det var det själva, fan. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, John. Alltså, nej John. Herregud. Alltså man brukar ju säga, du vet så här, när någon är ett med naturen. John är ett med New York och det skrämmer mig jättemycket. Ja, men det skrämmer mig jättemycket, älskling. Det skrämmer mig något enormt faktiskt. Men New York City is in my blood. då hann vi i alla fall med ett ligg till. När vi ändå bytte kläder. Bara en sån sak, älskling. Ja, alltså vi är inne på ett bra liggprogram nu. Idag har vi legat 3 gånger och halva dagen har inte ens gått. Det var ändå bra jobbat tycker jag. För det var faktiskt flera av er som frågade bara, hur är sexlivet nu när man är gravid? Vad tycker du? Skit eller? 10 av 10. 10 av 10. Ja, jo, men jag tycker också det är bra faktiskt. Men man är inte så flexibel längre så man kan inte ha det i alla ställningar längre. Det är det enda som är lite jobbigt nu. Men nu ska vi i alla fall gå runt lite i Soho, kolla i lite butiker och bara fortsätta njuta av dagen helt enkelt. Tourguide. Och här har vi gräs som är fake. Och hjälp. Och här har vi 2 personer som kliver in i en bil. Ja, men nu pratar du svenska. And here we have the barber surgeons. Ja, det kan kännas för dig. That's my guy. Hey, what's up? Och hjälp. See you later. Och hjälp. John, alltså du skrämmer mig så mycket. I'll be back in a bit. Men du, där råkar jag faktiskt veta, tror jag, att det finns en vintagebutik med väskor. And here we got the Vintage shop? Vintage stores. Yeah? You can find everything you need. Do you want to go inside and you want to pay for it? So we have Yeah. Louis Vuitton, we got some Gucci, Fendi, Dior. Oh, perfect, babe. Dior, we got some Oh, perfect. Hermes. Let's go inside, honey. And as a gentleman, Oh, hjälp. Ja. ladies first. Nej, nu ska hon prova klocka här också. Det här börjar skrämma mig något enormt faktiskt. Och hjälp. Den ser bara ut så här hemma här. På dig? Utom ordentligt. Hjälp, John. Den var fin faktiskt. Men den kostar ju också ut efter det. Och då har vi fejkat ännu en gång i en dyr butik. John börjar prova Rolexen och den här, han som jobbar i butiken, han snappade liksom, alltså. Han var säljare kan jag säga. Och du vet, vi skulle spela med och bara, yeah it's really good, but we will come back, we will think about it. Man bara, aldrig i livet. För klockjäveln som John testade kostade 250 000 och jag kände bara så här. Nej, 210. 210. Ja, men snälla. Alltså nu känner jag att den där människan här bredvid mig måste lugna sig. 210 000, så vi har fejkat och bara, yeah we will come back, we're just gonna think about it. Det är sådana priser på fucking klocka. Ja, jo tack. Herregud alltså. Ja. Och nu ska vi fejka det ännu en gång. Nu ska vi gå in på Chanel. Nu ska vi fejka det en gång till och gå in på Chanel, eller? För vi kommer inte köpa något. 2. Oh, we are 3. In my bedroom. Thank you. Hi. A few moments later. Det som inte fick hände. Nej, jag har inte köpt någon. Men jag blev kär igen. Alltså kolla den här bilden. Alltså jag är kär. Jag vet, jag borde verkligen inte köpa fler väskor. Men den hade den här perfekta
krämfina färgen. Nej men alltså jag blev så kär i John. Jag är jättekär i den. Vi båda blev kär idag. Ja men du blev ju kär i en Rolex och jag blev kär i en väska. Det är lite skillnad, hör du? Fast Rolex är billigare. Gud, har ni märkt att han pratar svenska? Du är tillbaka, gud. Gud vad trevligt. Sewers. Va? Jaha. Ja, vet ni vad? Jag får tänka på den där väskan lite. Vi går vidare. Alltså oh my god, jag har äntligen hittat Uggs plattform. Nu ska John bara kolla om de har storlek på dem. 37. De här, jag har letat så länge efter de här. Alltså Uggs med en sån här platå. Nu får vi bara be till guden att de har storlek. För de här var slut, alltså sen vintern började. Och nu börjar vintern ta slut och nu börjar jag kanske hitta dem. Ja, självklart rörigt som jag är så kollade jag ju på fel modell. Det var ju den här modellen jag ville ha. De låga. Nu har jag snurrat till den. Vintern är snart slut, men fortfarande inga Uggs. Självklart fanns det inte min storlek här heller. Alltså jag håller på att tappa det. Hur fan kan de där vara så jävla poppis, John? Det är på jävla Uggs. En jävla bra fråga. Ja, jag fattar faktiskt inte. Jag börjar för fan irriterad. Jag börjar ge upp de där jävla skorna. Så att de fanns i alla fall inte i min storlek. Men nu ska vi gå vidare mot Broadway och kolla lite butiker där. Och där ska även Hanna vara. Så vi möter upp henne, kollar lite butiker. Och sen vill jag typ sätta mig och ta en fika faktiskt. Är du på det? Lobster roll kanske? Ja, lunch behövs. Lunch behövs, ja. Vi fortsätter. Hittat Hanna igen. Hanna, jag har blivit kär i en väska. Och John har blivit kär i en klocka. Nej. Hans klocka kostar 250 000. Min väska kostar 60 000. Så det är ändå helt okej. Det var ju ändå billigt. Det var ändå bra. Det är helt okej faktiskt. Så ja, jag tänkte att två köp eller? så vi har löst ut ditt rum. Ja. För vi hade inte råd att betala för 2 rum längre. Och du har ingen flygbiljett hem längre. Exakt så. Okej, nu går vi in på Zara. Det tycker jag passar vårt varumärke väldigt bra. Zara. Ska vi köra det? Ja. Toppen, det är vi det. Madame. Alltså, butiker utomlands ser så mycket lyxigare ut. I saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb. A tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. Nej, alltså jag har verkligen haft länge en dröm att få flytta till New York några månader. Trots bebis nu och trots John så börjar jag mer och mer känna att den här drömmen måste få gå till verklighet någon gång i mitt liv. Alltså bara jag får flytta hit. Men så här, 1 månad eller 2 månader, det hade varit så jävla nice. Alltså det finns ingen stad jag älskar så mycket som New York. Älskar. Men nu tänkte vi gå och ta en lobster roll på Ed's Bar, vilket är här på Grand Street. Där är Grand Street, Hanna. Nu ska vi vänster. Gå och ta en snabb lobster bar och sen kanske även hinna med Central Park. För att som sagt, John har aldrig varit i USA, John har aldrig varit i New York. Så jag vill verkligen visa honom allt. Och igår gick vi till de här turistiga områden så här, Times Square. Och det är ju inga roliga områden, men man känner ändå så här. Man har inte sett New York om man inte har sett Times Square. Och han måste ju även få se Central Park. Men vi får se vad vi hinner nu. Men vi går först och tar en lobster roll. Det är så jävla gott. Jag äter det alltid när jag är i New York. I New York, mitt i New York. Vad tycker vi om det här? Om du kommer till Sverige, ja. Men man bara, men John, snälla. Byter de nummer? Ja, nu byter de nummer och håller på. Det är dejt nu. Ja, men alltså nu får han ge sig. Nej men alltså han har helt tappat det. Jag hör bara, du vet, när han ska catcha upp med folk bara, yeah, if you ever come into Sweden, yeah, take my number. Man bara, men det där är ju bara sånt man säger. Eller grejen är att så här, ring mig helst in. Det är också så här, ni känner ju inte varandra. Man hade ju blivit ganska chockad om en människa sen bara hörde av sig och bara, du, jag kommer, kan jag bo hos dig då eller? Take care. Bye. Vad sa du nu? I will be waiting for the call. Om man kommer till Sverige, det är min grabb nu, förstår du? Hej! Ja.
Hanna, jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta längre från den här New York-resan. Ska han bo hemma hos er då? Ja, tydligen ska han bo hemma hos oss. Det ska han alltid. Hanna, hjälp John. Åh herregud. Nu ska vi i alla fall hem, svira om och gå ut. Och vet ni vad vi ska göra ikväll? Ikväll ska vi gå ut och festa. Jag vet, nej men det låter helt sjukt. Eftersom jag också är gravid. Jag vet. Alltså jag är också den som är mest pepp på den här festen med en annan här. Hanna, när jag frågade Hanna igår, jag bara, ska vi köra liksom fest och sånt? Och Hanna bara, alltså inget måste för min del. jag bara, jag är skitpeppad. Men vi ska inte festa givetvis. Men vi ska ut och käka och sen upp till någon rooftop, ta lite drinkar och lite så bara, lite lugnt. Men för mig är det fest. Fan, jag har inte varit ute på jättelänge. Men med det sagt säger jag faktiskt tack och hej nu. Och det blir nog en till vlogg härifrån. Och det kanske blir från festen ikväll i och för sig. Vi kan ju se. Hur som helst så hörs vi snart. Och glöm inte min kod nu hos Björn Borg. All finns länkad i beskrivningen, precis som jag sa innan. Men vi ses snart igen. Hej då! Och så kan vi hoppas att John kommer tillbaka snart. Den normala John. Han kommer inte komma tillbaka eller? Nej. Ja, det här. Men han kommer inte komma tillbaka eller? Nah, I'll be back. Den normala John eller den läskiga John? Either way, I'll be back. Åh nej, men gud, alltså, han är så obehaglig. Ja, vet ni vad? Vi ses snart. Hej då!